sån här. Jag köpte den här på Twilfit och det är tre stycken par för 100 kronor. Nelly var ju mycket billigare, så jag köpte på Nelly också. Det är thin nipple covers. Thin nipple, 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 nipple. Och nipple är bröstvårta, för ni som inte förstår. Som man kan se här, om man inte har BH, man behöver inte ha någonting för om man inte vill. Men kanske ha, jag kan tycka att det är fint om man inte har BH. Om man ska på någon middag eller fest med en tröja som, ja, inte liksom har så här utan den går ut. Så behöver man inte BH, bara man ser inte bröstvårtorna igenom, även fast jag tycker det är fett coolt och modigt. Men så jag köpte det. Så då klistrar man bara fast, jag bara fast här nere, ja, men på bröstet, bröstvårtan, och sen så drar man av det. Ett tips.
Men sen ägde jag ju typ inte med längre. Jag bara, hur kan han få in allt det här i sitt huvud? Jag är inte så duktig på historia. Det är nog därför jag tycker att det är tråkigt. Men vissa saker är ju ändå lite intressant att veta hur Sverige har blivit till typ. Eller ja. Och hur världen har blivit som den blivit. Kanske bara jag. Jag köpte de här ganska nyligen. De
förväntar mig då efter 3-4 timmar att jag ska bli brun. Men det blir jag inte. Alltså den är så dålig tycker jag. Och den är ju billig, den kostar 80 spänn. Jag gillar Saint-Tropez brunta sol. Men en flaska kostar över 400 kronor. För typ samma storlek.
flaska.